På framtidssidan så börjar vi med tensor fascialater. Tensor fascialater som utspringer från SIAS lateralsida. Och går sedan snett ner i riktning mot trochanter major. Men inte till trochanter major, utan den går ner i riktning mot trochanter major. Och växer in i IT-bandet som ligger på utsidan och ner dit. IT-bandet är en förstärkning av fascialater. Från tibia fibula hela vägen upp till ilium här uppe på medialsidan. Tensor fascialater. Tensor fascialaters funktioner är i ordning. Först och främst flexion i höftleden. Så. Nästa del är en lätt abduktion. Så. Och den sista funktionen är inåtrotation. Så. Alltså flexion, abduktion och inåtrotation. Förr i tiden hävdade man också att den hade en liten funktion över knäleden, så att muskler som sitter fast i IT-bandet sträcker i knäleden. Och det kan fortfarande ligga kvar i litteraturen, men man anser inte att den gör det längre. Tensor fascialate utspringer från SIAS, går ner, fäster fast i IT-bandet och har sitt slutliga fäste på tibia fibulas område på lateralsidan. Sartorius, ytterligare en muskel som utspringer från SIAS. Det är tensor fascialater på lateralsidan och vi har sartorius på medialsidan. Sartorius går sedan diagonalt ner över låret på ytan, men man ser den inte. Och sen går den ner och sätter sig fast emot gåsfoten pes anserinus på tibias mediala kondyl lite grann på baksidan. Sartorius funktion. Sartorius muskeln gör som skräddaren när han eller hon sitter. Den flekterar i höften och utåtroterar och abducerar. Och den för upp benet där. Och här har sartorius blivit som allra kortast. Därifrån och till dit. Musculus sartorius. Lårets framsida, kvadricepsmusklerna, fyra muskler som kommer uppifrån och allihopa går de ner in senan går in via patellan och ifrån patellan så har vi ett litet kort ligament ner till tuberositas tibia. Kvadricepsmusklerna delas upp i tre stycken vastusmuskler. Vastus, du kan spänna i knät. Vastus lateralis, vastus medialis och vastus intermedialis i mitten. De musklerna utspringer ifrån femur och sysslar med att göra extension i knät. Så har vi ytterligare en, den fjärde muskeln i kvadricepspaketet, rectus femoris, som utspringer från SIAI, en bit nedanför och medialt om SIAS, SIAS. Rectus femorisen går också ner på framsidan, går in i patellasenan, via patellan och ner till tuberositas tibia. Rectus femoris gör också sträckning i knät. Men rectus femoris har ytterligare en funktion på grund av att den utspringer ifrån bäckenet. På framsidan av bäckenet så medverkar den i flexion i höftleden och sträckning i knät samtidigt. Kvadricepspaketet. Rectus femoris böjer i höftleden, flekterar höftleden och extenderar i knät. De tre vastusmusklerna, lateralis, medialis och intermedialis, och sysslar bara med sträckning i knät. Jag glömde säga det att vastusgruppen är vastus lateralis och medialis, går in på baksidan och fäster på linea aspera på femurs baksida, bakryta. Och det gör att vastus lateralis kommer ungefär härifrån och sen så går den som en polkagris runt och in till där den slutar, som du kontraherar där. Så det vi ser här är muskeln som kommer upp så och bildar en buk åt det hållet som sedan fortsätter in där. Medan vastus medialis också utspringer från linea aspera på femurs baksida, också kontraherar du, och går runt och bildar lite hårdare där och bildar en buk där.
Så det vi ser åt det hållet är muskeln som går ner så. Och så har den spänt ihop sig så. Medan den muskeln lateralis spänner upp sig så. Okej. Kvadricepsmusklerna.